Dag finns ett vitt. Vad hela natten lång. Dadun dadadadun. Är du slitna gutta? Nej. Jag vet inte någon vill svara, så jag bara tog en sån allmänstämlig. Du tog en spansken. Är du svart? Nej, så jag kan inte svara. Ja. Vad är det du ska göra sånt där? Slåss. Fan, nu är det någon jävla långt att gå till buffen där. Det var det. Jaha. Har faktiskt förväntat spån på andra sidan. Nej. Nej men. Prosit. Prosit, den så spyttar snor och halsar om sig. Ja, tack. Lycka till vidare med. Ja, jag ser att du drit nu har ett hejle skärm och däckt i snor. Man börjar plocka upp Bobby sen, då Nico. Ja, vi vet inte nog. Men så gick jag upp i den alltså. Ja. Cirka 1 och 12 nuppar. Ja, kan du vara så att du inte säger sånt? Kolla! Du snår till nasbobban in från skärmen. Kolla, jag sitter och äter. %. Last då. Fan, ett sak kommer bli morsomt. Kan det? Det där man nästan får med mig. Du bara plockar upp och så går du mot ledningen, så kastar du ned när du för den bällen går ut liksom. Ja. Får nog placera en ward nu. Om du vet man laddar ner. Ja, men du må ju göra det, så ser du att du tar blubbuffarna. Jag inte säker att han startar blubbuff heller. Nej. Ja. Här är han. En vård hjälp för fan som har sitt. Det här var ju fan och tjock. Det där var ju morsom. Vi väntar lite på att bjuda på blubben och darmar och tår i sådär. Jag är faktiskt först att det känns så fel när man är så spänt. Vi har höga förväntningar på dig. Visst du tänker inte så små då är det. Pass dig nu. Åh, arm hela för att pulle. Ja, bara, kom an, jag är klar. Damle, jag är så jävla bra.